Välkommen till Kortfattat från Svenska Epoch Times. Från 1 december krävs vaccinationsbevis vid offentliga tillställningar med över 100 deltagare. Kravet är enligt socialminister Lena Hallengren menat att minska smittspridningen samtidigt som man ska kunna tillåta större publik vid olika evenemang. Statsepidemiolog Anders Tegnell säger att vaccinationsbevisen kan öka incitamenten att vaccinera sig och att man som ovaccinerad innebär en större risk för både sig själv och sin omgivning. Men kravet får kritik från bland annat ett nätverk av 40 läkare, forskare och jurister som skriver att åtgärden inte kommer ha någon väsentlig påverkan på smittspridningen och att den dessutom bryter mot grundlagen. Flera studier visar att naturlig immunitet efter genomgången sjukdom är mer effektiv än den från vaccin och att vaccinerade personer som ändå smittats är precis lika smittsamma som ovaccinerade. Karolinska sjukhuset och barn och ungdomspsykiatrin i Stockholm har mörkat allvarliga biverkningar som drabbat barn som har behandlats för könsdysfori. Det här avslöjades nyligen av SVTs Uppdrag granskning. I programmet framkommer att behandlingen med pubertetsblockerande hormoner kan likställas med kemisk kastrering och att det kan påverka det psykiska måendet på oönskade sätt. Behandling med stopphormoner pausar puberteten och ska enligt internationella riktlinjer pågå i högst två år. Men i Uppdrag granskning avslöjas att många barn har medicinerats i mer än tre år och att information om de skador som uppstått genom behandlingarna inte har offentliggjorts. Den internationella polisorganisationen Interpol får skarp kritik sedan en representant från Kinas departement för offentlig säkerhet valts in i dess exekutiva kommitté. Kritikerna menar att det här ger grönt ljus till den kommunistiska regimen att använda sig av Interpol som ett redskap för sin repressiva politik och att det försätter tusentals kinesiska dissidenter som befinner sig utomlands i fara. Den kinesiska regimen har enligt organisationen Interparliamentary Alliance on China regelbundet missbrukat Interpols Red Notice-system för att förfölja dissidenter i exil. Organisationen uppmanar alla regeringar att se upp sina utlämningsavtal med både Kina och Hongkong för att skydda exilkineser från kinesiska myndigheter. Vill du fördjupa dig i dessa nyheter och samtidigt stödja oberoende journalistik och nyhetsrapportering? Gå till wwwepoktimesse snedsträck prenumerera och teckna din prenumeration av våran papperstidning redan idag.